Har du Barry? Här måste du titta på sen. Vad händer med mig? Det här är för ett bra jobb ställe. Jag behöver ingen hjälp nu, Henke. Oj, oj, oj. Här var det dammigt. Här kommer vi aldrig kunna få det. Måste vi inte ha hit någon städerska eller något? Ja, klockan är mycket. Fan. Ja, du, Henke. Jag går på toa. Vänta här. Oj, jäklar vad det var dammigt. Oh!
jävel. Yeah.